Hej och välkommen till Bara Gört, min serie om båthantering. Nu ska vi prata om propellerverkan. Och det kommer alltså en liten film alldeles strax här. Och vad den visar är att vi är på väg in i en ganska så smal vik. Och så ska vi lägga till långsides på en brygga i den här viken. Men alltså med fören åt motsatt håll. Så vi ska in i en smal vik, vända och sen lägga till långsides. Och då ska vi använda oss av vår propellerverkan. Och propellerverkan är alltså, när propellern snurrar så drar den trycker inte bara båten framåt, den drar också aktern lite grann i sidled. Och åt vilket håll det beror på om propellern är höger eller vänstergängad, alltså om den snurrar åt ena eller andra hållet. Så det där får man kolla på sin egen motor. Men min fungerar i alla fall på det viset att när jag backar så drar aktern åt vänster. Och det kommer jag använda mig av för att komma in vid bryggan, men jag kommer också använda mig av det för att komma runt på ett bra sätt. För om man tänker att vi vill svänga runt på en så liten yta som möjligt, då finns det ett sätt att göra det på som är väldigt effektivt. Då lägger man rodret i så att man svänger åt höger. Om man då som jag har en båt som drar aktern åt vänster när man backar. Jag lägger alltså rodret så att båten svänger åt höger. Gasar på så att jag får upp en rörelse. I och med att jag har rodret till höger så svänger ju båten så här. När jag tycker min fart har blivit lite för hög så lägger jag i backen. Backar, får ner farten samtidigt som aktern drar lite grann i sidled. Och innan jag har tappat farten så gasar jag på lite grann framåt. Båten fortsätter att svänga. Jag bromsar ner lite grann genom att backa och då drar aktern ännu mer åt vänster. Så på det här viset så kommer man runt väldigt effektivt. Och vad vi gör är alltså att vi kommer in, vi ska ligga här, det är slutmålet. Vi kommer införande så, svänger runt och kör in mot bryggan. Och ungefär i det här läget så börjar jag att bromsa ganska så kraftigt. Jag har alltså relativt hög fart in mot bryggan. För ju mer fart jag har, desto mer måste jag ju backa, bromsa, backa. Och desto mer kraft får jag som drar in aktern i sidled så att jag hamnar på plats där. Vad man ser på filmen är att i det här svängmomentet så håller jag på att småsvänga lite grann. Alltså rör ratten lite fram och tillbaka. Och det är helt enkelt av det skälet att jag vill avpassa så att det kommer så nära som möjligt här. Så att den första svängen är lite för snäv. Så då rätar jag ut rodret lite grann för att fören ska komma lite närmare. Ofta är det ju så att man kan köra närmare än man tror. Det ser ofta ut som att nu kommer vi att köra in i bryggan och så gör det också på den här filmen, men det gör vi inte utan vi kommer så att besättningen kan kliva av och ta förtöjningslinorna med sig. Då tittar vi på filmen. Propellerverkan, alltså att propellern drar aktern på båten åt ena eller andra sidan. Så ska vi nu göra en långsides tilläggning här. Så här framför oss så har vi ett litet smalt grundställe där vi kan vända båten och sen ska vi gå in och lägga oss långsides vid den bryggan där borta. Så nu hoppas jag att det inte börjar blåsa för att vi har vinden från fel håll här. Men när jag nu ska vända båten ska jag också använda mig av den här propellerverkan, för när jag backar den här båten så drar aktern åt vänster. Det gjorde ju enklare för mig att svänga åt höger. Nu ska jag inte köra in i den här. Så, nu ska vi se här. Nu svänger jag allt jag orkar. Och så backar jag lite grann. Och vår propeller verkar ditåt. Och hjälper till att svänga runt och åka så fint så. De paddlar iväg här lite långsamt, kanske. De paddlar iväg lite långsamt. Så. Betoning på långsamt. Och så gör jag så att jag backar lite till här nu.
så att båten vänder runt sig ännu lite mer. Och så kanske vi kommer att komma lite för långsamt och bygga, men det gör ingenting. Så nu kör jag fram och båten fortsätter att svänga runt. Och så blir det lite här så. Och nu tänker jag att vi ska gå lite närmare lite. Nu är på plats!